Jag tror, undrar om jag visar det här på YouTube förut att jag kan. Jag vet faktiskt inte. Jo, det har du. Det var typ såhär, om det var andra gången du åkte till Sundsvall eller något sådär så att du hade tråkigt och då löste du den där kuban. Det låter verkligen som såhär när man tittar på någon video så bara... Fast inte riktigt lika snabbt. Men alltså om man kan lösa sådär, då är det tecken på att han är smart. Då måste vi sluta av honom. Du är för smart på hur det är vårat gäng. Fan. Blir kickad från Team Bonnelösning. Ja. Holy moly. Alltså jag skulle aldrig kunna göra det. Nu hade väl jag kanske inte gjort en supersvår heller för jag vet inte vad jag höll på med när jag brepan. Det spelar ingen roll hur mycket du blandar eller inte. Det är fortfarande samma sak. Så idag ska vi lyfta av min D24 från släpet för Linus behöver det släpet i helgen. Och när jag hade varit och hämtat D24 så var det bara jag som körde hit den. Så jag orkar inte lyfta av den själv från släpet. Så sen dess har den bara stått här. Så nu står jag här. Tillsammans hela med paketet. Diffen från Lexusen. Växellådan från BCG. Avgåsröret från Pegasus. Så helt enkelt. Så vi, bara kör. Vi kör till Bloms istället. Lämna allting. Ja. Vi öppnar lämmen och så gasar vi bara så allting bara... Det blir kungne. Men jag vet inte riktigt hur vi ska lyfta av den. Men om vi tar några spännband för nu är vi ju några stycken. Vi är ju fyra stycken så vi får väl göra så som jag och Ruben gjorde. Men alltså, grejen är att det är en växellåda på den där också. Ja. Ja. Och det... Ja men alltså det är ju ingen nackdel egentligen. För då spänner vi en fram till oss, får två ta fram till oss och får två ta bak till bara. Ja. Men dörrarna är lite in the way. Ja, jag vet. Det är... Nej! Kolla vilken kamerablysning. Skurr, skurr. Det finns gått skurra. Den där försökte jag sjunga på krogen. Det gick inget bra. Jag bara skurr. Eller bom, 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 pa. Jag bara bom, bom. Skurr, du, du, du. Ja, ett, två, tre. Wow! Haha, wanna be Casey Neistat? Va? Drop the camera. Ja. Får du content nu, Danne? Jag vet inte. Danne, du måste ha content. Vänta. Light action! Kolla. Kanske ska lysa dit vi ska. Nej, vi måste ha content. Kolla, vi ställer vagnen här. Typ sådär. Nej, vi går ner här och så liksom backar vi in den här. Då lyfter vi vanen rakt bak. Det enda Danne går ner på... Nej. Skoja bara. Eller bom, bom, bam. Vad tänkte du säga? Jävlar vad hållt det var! Aj, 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 aj! Ja, men vi... Oh, jävlar! Wow! Wow! Tjena vlog... Tja vloggen! Nu segrar vi. Wow! Kolla, skitsimpelt, kolla! Vänd på släpet då, Fredrik. Vänd på det. Ja, vänd på det, så att vi får... Vänd upp och ner. Det var som Karlo sa, vänd på kepsen. Då tog jag tagen och så bara... Ja, sexigt. Men vad fan, Fredrik. Man måste ha content. Linus gör det själv. Nu har du ingen fokus. Det är jättesvårt att få fokus i mörkret. Nu får vi hjälpas åt att dra den bakåt en bit. Så får han fokus. Jag tror inte det.
Danne, vill du köpa V70? Den bensinaren, men det låter som vänta, en diesel. Vänta. Alla bara fötter. Jag vet inte. Och det vart ju inte bättre. Det vart inte sämre heller. Jag pajar säkert kameran när jag tappar den. Ja, får begära en ny nu. Va? Vad sa du? Jag tappar säkert, pajar säkert kameran. Tror du? Nej, jag vet inte. Man får ingen fokus. Men, har du kollat så att det inte har blivit så att den ställer på manuellt fokus? Ja, så min kamera vill tydligen inte fokusera längre så alla ser ut som spöken, men ja. Det blir nog bra ändå. Du ska ha en deal. Eller inte. Ska vi ställa den bredvid pallarna där typ alltså? Ja, så att vi bara kan lyfta av motorn så tjup. Men fast frågan är ju, ska vi ställa motorn här? Eller ska vi ställa den här? Spelar ingen roll egentligen. Nej, för då kan vi ju nästan ställa den här, för då kan vi ju låta släpvagnen stå där och så bara. Vi behöver men, bara har du till lösdäck? Ja. Ja, hämta ta med lampa och kom. Ska ni få se. Wow, jag fick fokus, kolla. Man kan se. Där är Linus. Där är Fredrik. Jajamän. Där är Lukas. Vad gjorde du då? Gjorde du ett magic trick? Och här är jag stängde av den. Ja, jag sa ju det. Ja. Helvete. När bytte tändstift senast på den här då? Aldrig. Nej, bra. Ja, jag ser ju direkt här va. Det är ju sopslut. Det är inte det de ska. Kolla. Lyssna. Den är inte ens VFS-flås. Det här är framtiden av den här motorn. Ja. Du får ingen mer content. Nu får du lugna ner det. Din content får ta slut och du fortsätter sådär. Kan man lyfta dem i remhjulen? Nej. Ingen hade rekommenderat skulle jag säga. Ja, lugn. Daniel, ja. Tryck innan du har det. Fast det är väl hönsen? Nej, okej. Okay. Nej, idiot, sätt tillbaks. Ja, men den var ju löst. Du behövdes. Ja, men. Har du sett den här? Kopplingsgaffeln. Armgaffeln. Gaffelarmen. Nej, där kan du inte sitta. Inte över pumpen. Gaffelarm. Så. Mm-hmm. Den sitter ju fortfarande på pumpen. Ja, då behöver vi en bak på växellådan. Ja, om vi inte ska försöka lyfta den sådär. Om alla fyra så gör vi som jag och Ruben gjorde. Ja, med långjävla där. Ja. Ja, vi testar. Ett. Vänta, jag får inte plats. Ett. Två, tre. Jag är för kort. Jag gör ingen nytta. Jag är för kort. Ett, du tar ju två. Vänta, vi tar ju två. Ja, men gå. Ah, min växellåda. Jag trodde Linus skulle bli klippt av växellådan på riktigt. När man kom så här, wow! Så bara, Linus bakom bara, wow! Så bara, wow! Det tog i smalreden. Wow! Så då låter när växellådan kom flygande. Wow! En växellåda kom flygande. Wow! Ja, men det är så nästa gång BCG ska rata. Då kommer det inte bara så då kommer det flyga va. Jag kommer också. Wow! Det är växellådan. Det blir fan växellådan nummer 5 om jag skulle rasa han till nu. Det är inget bra. Hur många växellådor ska du rasa innan du säljer bilen? Hur många växellådor ska du rasa innan du byter pilotlagret? Inga fler, för det är inte pilotlagret som det är fel på. Säker? Ja. Vad är det då? Det har inte varit någon olja i de här tre rådorna som har gått sönder. Wow! Måste jag komma? Vad ska vi vrida på? Nej, jag orkar inte. Måste du peka mot mecka eller någonting?
Nej, den måste peka mot Frankfurt. Nej, jag tänkte bara, för nu är det rätt lätt att gå in i den här om någon skulle råka. Jaha. Buster kommer säkert kissa på den. Tryck ner där. Lite till. Lite till. Lite till. Så. Vill du täcka över den här med någonting? Det här är fan det största oljefiltret jag sett. Om du har någonting. Du behöver inte lysa med ansiktet på faktiskt. Men han har försökt få kameran. Ja, berätta nu Fredrik. Ja, om han inte har kameran, nej. Om han inte har, nej, på riktigt. Nej men jag vet inte fan, vi var på väg ner till Ullared typ. Och så vet jag inte, vi hade kommit förbi Stockholm. Det var ju den här jag berättade för dig Linus. Ja, jo. Och så hade vi typ sovit, jag vet inte hur lång tid det tar. Vaknade, var hungrig som fan. Så morsan bara, åh vi ska köka. Så bara, var ska vi käka på Max? Bara, åh, perfekt. Då går jag in där och så bara, åh ett skråmål tack. De bara, skråmål. Då har de börjat i Norrland. Jag tänkte bara, nu skär jag halsen av dig. Så jag bara, säger han medan han står med kniv. Nej, så jag tänkte fråga henne, ja, vad fan har ni för specialer här nere då? De bara, ja, ska ni ta två? Nej, fy fan. Massa, och lite dompa. Skithungre bara, ja, ett skråmål. Skråmål? Nej. Sånt har han bara inte Norrland typ. Bara, jo tack jag därifrån! Så. Vad beställde du för någonting då? Det vart ett originalmål utan tomat och lök. Och så det vart ett, typ ett skråmål? Ja, det vart ett platt skråmål. Ja. Åh! Vad fint det blev. Det här kommer jag aldrig att ligga ifrån. Kommer det en kastvind nu, då är det här borta för alltid. Vänta. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Nej, den klarar sig. Nej, men man kan ta en till på så ska man försöka tejpa lite grann. Och så här gjorde jag över baslådan där inne där jag håller på att kapa i trä hela jävla tiden. För det är så jävla dammigt alltihop. Nu är det lugnt. Den här kommer aldrig att fara någonstans. Jag slagit en dubbelknut snart. En dubbel D24 turbo. Dubbel D24, vad blir det då? 4,8 liter. Wow! Lugna mig! Jag är lugn. Akta min pumprem. Slit lite det. Åh, kolla. Då kan du smörja där hela vintern om du vill. på remmen. Där. Upp där och... Nej, den andra klarar sig, men här behöver vi täcka med någonting. Ah! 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 Kan jag stå här och pumpstoppa hela vintern? Och sen flög växellådan. Vilket av dem? Det där eller det här? Där. Men det är ju två. Alltså det är två. Ja, men den andra är övertäckta påsen. Hur djupt in ska han då? Helt rätt. Ska du hjälpa mig att trycka in den? Ja, för uppenbarligen så hade du inte gjort det här förut. Ja, men, ska du trycka in den lite till eller? Så här snurra den, för då brukar de gå in lättare. Ska jag snurra på motor eller på det jag trycker in? Det du trycker in? Okej. Okay. Annars är det ingen bit. Sådär någonting. Helikoptern! Det är som att kasta falukorven ner en korridor. Hur fan vidrig. Vad var det jag sa idag till Matsan? Ett brunnslock ner i ett Pringles-rör. Ja. Matsan fick ligga på hålet igår. Det var som att trycka ner ett brunnslock i ett Pringles-rör. Vad sa du? Vadå? Det var ju så. Håll i Linus. Vet ni hur han vet det? För det var han som Simon tryckte igår. Japp! Quality content. Ett bög något, det var så jävla galen.
Precis, han är inte bögen så han är bara så jävla galen. Gör en gott allt. Vi la D24 i två sopsäckar. Jag vill se om du lyckas ta ner den i sopkornan. Det går att få den där över. Kolla. Åh, vad fin. Sen att han gick sönder lite grann. Nej, det gör ingenting. Det kunde ha varit sämre. Va? Stäng av! Inte vi, för han, min D24. Ja. Vi tankar, jag vet inte vad vi har gjort. Men så fort vi kör typ 3 mil. Ja. Då tvärdör man brr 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 brr. Då får vi vänta 15 minuter och starta och gå som en skott igen. Jag tror jag har för mycket spillolja i tanken. Jag ser någon som har blivit kölad där bak. Ja. Lite mer köl. Oh, jag körde typ 5 pers på media på pumpstopp. Får se köl då. Köla kör. Det var någon som gör 25 idag. Va? Det var en kille här som gör 25 idag. Jävlar. Men kolla, den är skatteöverfriad. Ja. Gå till sista oktober 2019. Det är nästan 2 år. Det är 1 år och många dagar. Ja. 1 år och många dagar. Jag har skylt hemma till dig. Ja. Du vet en sån här bil som slappar med ett spår efter, jag har en sån just källa. Det. Just fan. Va? Den lyser inte. Nej. Jag har en sån hemma. Ja. Det är fast den i Kerstins bakruta så får han. Lite lätt. Och då låter jag laga system till min till Kerstin i min källare. Just fan. Kerstin skulle fått körförbud igår. Nej, men det blir inget. Nej. Men för att vet du varför? De har failat. Nej, för att jag är en gud. Har du snackat med polisen? Schysst. Hela tiden. Ja, vad schysst. Varje dag.
Så då är vi tillbaka hos Tove. Det har varit en liten kort kväll idag för vi ska åka till Stockholm tidigt imorgon bitti. Men jag hoppas ni gillar dagens video, så hoppas ni är taggade för Stockholm imorgon. Glöm inte lägga en kommentar och prenumerera om ni är nya, så ses vi igen i nästa video. Hejdå!